Det sista bidraget i kategorin människa och samhälle är Smiling Group. En idé av Oskar Karlsson, Joakim och Linnea Söderling och Johan Forshällen. Smiling Group är unika på marknaden med att erbjuda Fairtrade-märkta cash-of-nötter i svensk handel. Cashewnötterna importeras från Gambia och förädlas på plats. Konceptet skapar rättvisa villkor och lokala arbetstillfällen. Samtidigt kan konsumenten se nytta med sitt köp genom att scanna en QR-kod på förpackningen och få då en hälsning från bonden som odlat nötterna i just den påse konsumenten har köpt.